Det kan vara möjligt. Åt för mycket. Ringfingret. Jag har varit rätt. Så här, varit rätt. Här är ringfingret. Ja, slå iväg den. Det här är det vi sa. Det här är din finger. Jaha. Det här är min finger. Lillfinger är här. Varför är inte det minst? Det är minst. Varför är inte den tummen? Det kan jag inte svara på. Vad ska heta det? Tjockfinger? Varför inte det där fisfingret? Fisfingret? Jag brukar få bajs i det fingret. Ja, så brukar det? Ja. Ja, det är äckligt. Ja, det är inte bajsfingret. Okej, vi kallar det för bajsfingret.